Hur går det med toffen? Jag ska vädra den ett slag. Toffen? Foten! Den förbannade foten. Det här är Teater Treos pjäs Tårar är för svaga, som handlar om våld i nära relation. Ibland kan man se i människors ögon vem de innerst inne egentligen är. Ögonen är själens spegel, säger man. Men jag har tyckt att det är för lite sagt. Ögonen är nyckeln till alla de rum som en människa kommer besöka under sin livsvandring. Jag såg det tidigt i hans ögon. Jag borde ha förstått redan då. Men med kärlek kommer blindhet. Våld i nära relationer bland äldre. Något som är skamfullt och faktiskt av WHO anses vara ett folkhälsoproblem. Att vi levde tillsammans. Men vem lurade jag? Vi var båda döda sedan länge. Det är en pjäs som lockar till skratt, men framförallt till eftertanke.